samma gamla gäng som är ute. Nej, det är det här med livet med jänkare. Det är vårt liv. Kommer aldrig på. Hur gammal han blir så har alltid jänkare i blodet. Ja. Så där får ni ner på grämmen nere med en jänkbil. Hallå, Berg. Ja. Men det är ett fantastiskt liv med ungdomar och sammanträffande med nytt folk. Rändra går för aldrig ur, när vi säger mycket skägge. Kjell Åke, morbror min, han körde Cadillac som står här. Cadillac 60. Det är liksom, brukar vara med honom ute och vi har samma intresse. Det är musik och det är bilar. Så det ska vara. Så kallade raggare. Har en Lincoln 65 som jag renoverat och gjort i ordning. Som vi har och åker i på sommaren. På olika träffar och bilutställningar och på när det danser med rockabilly musik runt om i stort sett Värmland och västra delt och Sverige, Dalarna. Det slog ju inte igenom det de tänkte på 60-talen och 70-talen såg i teknikens världen kommer ihåg en läst att år 2000 så skulle vi flyga omkring här. Men vi åker här på så här gamla grusvägar här uppe i Värmland än och fyller vår bensin. Så den här science fiction den gick inte igenom. 1970, ja, det är min första bil. Sen har jag bilen fram till 75. Sen sålde vi amerikanska bilarna. Sen har jag helt uppe de där barnen och små byggt hus och grejer och sen så startar upp på nytt igen. Det blir liksom ett återfall. Nu är barnen stora så de klarar sig själva. Och Erika döttrar har fått samma intresse så det har varit ännu roligare att ha bil och vara ute och åka. Har ärvt intresset. Jag raggar och kör Chevrolet 53 med SMV husvagn bakom. Ett ekipage som jag har lackerat i samma färg, turkos och vit. Chevan fann jag först nere i Västerås på PowerMeet. Tog med mig hem. Strax efter jag hade fått körkortet. Det var en självklarhet att köpa en amerikansk bil. Det var liksom ingenting annat som gäller. Sen fann jag husvagnen lite senare på hösten. Under vintern så gjorde vi ordning och på våren så stod den nylackerat och var det bara att åka hela sommaren igen. Det är det vi gör varje sommar. Åker varje helg. Eller ibland till och med på onsdagar och om det är onsdagsträffar. Jag får inte bli för fint. Det ska vara så att den kan bruka och den ska kunna ha ett fylleslag inom det så. Superhjälp för man visste att sitta som jag som vi gjorde för. Det var det som var skillnaden. Förr var det väl mer att det var olika gäng på olika ställen i bygder då, som inte kom överens så det har varit mer klassing. Ett anställd och sånt. Men idag är det mest att titta på varandras bilder och pratar. Det har varit väldigt stor skillnad på det viset. Och det kan umgås och öka nådor där nere. Om jag är vi gamla som träffas så är det alltid unga med det hela. Generationer. Det är kul att det går i arv. Att man kan se fler generationsbyten ibland. Både mormor och mamma och dotter och hela köret. Vi syns mest på sommartiden eftersom det är då bilar ute. Även om en del tar till flykten och rymmer under resten av år och som jag studerar i Lund så är vi alltid raggare. Raggare, kör raggarbil. Sen jag var 14 år. Då fick jag åka i kapitän för första gången. Med Schellingmarksinger. Sen har jag varit fast. De har ju sin egen själ, de här bilarna, så att oftast tar man namn på dem också. Hon ser ut som en Isabella. Söt och rund och rumpa, det är en Isabella. Nästan alla som vi pratar med, de har namn på bilarna sin. Och när jag bil krånglar och så är det inte start nu bil, utan det är kom igen nu då, Isabella, om det är det. Pratar med bil som att det vore en person, så. Att åka bil, det är livet det. Har en raggarbil och ett par kallepilsner och är poplåd med sig. Äkta att åka bil i musik så kan en köra tills en får bensinstöp.
Yeah. Nice to be here in the skies of Arvika. Kommer FBK snart med i 20 år och ja, lever än. Det här är en kultbil ifrån som har gått i Arv, han har gått i Torsby, han har gått i Sjöby, han har gått i Arvika och han har gått tillbaka till Sunda. Det är en liten kultbil. Det är bara Sunda och Arvika han gått, det är nästan. Det är ingen, men nu är Gena fått hjälp, nu är det jag som bestämmer det. Så det är kul. Jag ser lite med allt. Spelar ingen roll för att det är ganska kul ändå för FBK. Är jag ändå FBK, eller hur? Den ska väl leva i all tid. Den här bilen ska aldrig sluta gå. Det är roligt om den här går 20 år. Det säger ägaren, men medhjälparen säger att jävlar, låt FBK leva. Det är kul. Tjenare! Tjenare! Det är just någon folk här. Kommer tillbaka, går ner i generationerna. Vi börjar på nytt, men det kommer den gamla musiken, inte bara det här nya, Metallic och den här kramstiga musiken och inne i kammaren. Här har vi en nybliven. Oj, jag har sagt det. 35 år äldre än mig. Jag får veta. Men jag sänker medelåldern i bilen, men massa procent. Nej, det är bra. Man fastnar på en stil, så att säga, va? Och då, kvittar vad gammal man blir, så fastnar man där och då är det bara så gäller hela livet. Börjar man på att acceptera om. Mer än jag för veteranbilar. Idag det är inte bara kallas en raggarbil, utan det är ju veteranbil idag. De gamla amerikanerna är ju liksom en kultur. Ja, nej, det finns en hel del olika typer av bilar och amerikanare då. Och i olika skickar har du en som är i princip bara att vri på nyckeln och köra då. En Pontiac Grand Prix 66. Martin är han håller på, sliper helt plåtrent. För då vet han att det blir riktigt i underarbete med färgen och allt sånt, så att det inte kommer fram en massa röst och otrevligheter sen igen och kastar på en 15-20 tusen i lack på grejerna. Men det är väldigt många timmar då som en lack på den här bilen. Det är många timmar kvar innan det blir en riktig bil på. Längst in i hörnet här så håller de på med en Thunderbird 59. Det är lite röstlagning och då ska det ha lack på bil och lite grejer sen. Alltså. Han har fällt upp i tidning på framruta där så han vet att det ska se ut när det blir klart. Den här bilen var det, ja. Som jag åkte med på Jösefröjda och åkte runt med. Och ordföranden han sa att i den bilen åker vår äldsta medlem. Och det har ju blivit på det viset att pappa hade en massa grejer och sånt. Och då var det så att jag tyckte det var en hel del som inte jag behövde. Och då tänkte jag på ungdomar och det här. Det kanske finns några ungdomar som... Då kom det att tänka på det här på motorklubben. Ja, men det, de har ju verkstaden ner. De behöver nog ner en massa grejer. Och på det viset då kom jag, blir jag medlem då i motorklubben. Jag tycker det är roligt liksom att kombinera det här livet med ihop med min egen generation. Men samtidigt ha kontakt med den yngre generationen. Det var ju nästan ett klipp att få köpa den här i så bra ordning. Jag har namnet på alla ägare, jag har alla papper på bilen, original instruktionshandbok, original servicebok, tillverkningspapperna från fabriken, original försäljningsbroschyr. Allt möjligt finns ju till den här bilen. Jag har ju treväxlade automatlåda och tryckknappssystem då. Och trycker man driven så växlar den ju ettan, tvåan och trean. Så är backen längst upp, det blir ju standardiserat till slutet på dessa bilarna. Annars var det ju olika hur de placerade här. Så har vi bromsen för parkeringslådan. Hej Per-Anders. Du är ute i fina vädret.
Ja, vi tagit ut pärlan för säsongen. Putsad och klart. Vad fint. Ja, det måste vara klart att vi ska åka med pensionärerna, vet du. Man får vara nöjd. Fruktansvärt för det. Ja, en av de bättre. Det är 15 kvar bara i Sverige på den här årsmodellen. Jag är mycket stolt över att jag har det här dartmärket kvar på bilen. Höglunda, Gunnarskogsgränd, Kalle Fernlöf, Finn Persson. Köpsäng är redan i väg. Nybakken, Patrik Olsson. Greven, Grevinnan, Friberg, Lunken, Larsson. När vi har lastat upp allt folk samlas vi allihop på TV-passen. När det var väl någon stor krusning var det 95-96? Ja, 96 då var ju biltidningen Wheels här. Ja, ja. Och då tog vi och gjorde en rövare och hade pensionärskrusning före. Ja. Det har varit mycket publicitet och bilder i tidningar och sånt före. Och det var väldigt populärt, det var över 100 stycken som åkte den gången. Ja, jo, jag minns det var mycket bilar. Jag står med i kö där uppe och nästan ja. Krånglar om vem som ska komma i den finaste. Den finaste. Ja, det fanns ju slåss när det gick in i bilar. Det var ju nästan som skulle ha flyttat 17 maj från Norge och hit då. Jo, men det är nästan 17 maj. Ja. Den här samtida källan. Den bokar vi då. Oj, fast är det bra nu, Flickel? Bra. Motintresse fick jag väl när jag var 14-15 år och köpte första bil och sen var det följt en hel tia. Och gör väl än idag. Och sen har ja, Thomas pojke min här, han fått samma intresse som en annan. Och jag vet jag hämtade på BB, då hade jag en sån stor bil av en Pontiac hade då. Det var mycket arbetarfolk. Är det väl då? Så är det väl ja, vanligt då. Det är mest att de som har som uppväxt, tänker jag, som har. Det är ju liksom att ha haft bilar och så, då man väl liksom fått smak för dem, så då man vill ha haft en liknande då. Och så vill man väl ha finare bilar i tiden. Den här dottern var fin den. Den Dodge 59 Custom Royal. Den var också fin, Cadillac 68. Det var mycket fina färger på dem. Nej, jag tycker Arjo var finare. Ja. Nej, de är goda färger på dem, men det är behagligt att se på. Nej, höll jag inte med om. Detta här var när jag var liten. Då står jag här bakom en damgärda, jag och Morgan. Och här står du bakom den här Sunlinen där, i 59. Det är inte mer än 7-8 år. Nej. Och bilar och bilar och åter bilar. Den som var nu? Det är den jag har nu. Så jag har kanske 30-tal sådana stora bilar. Men nu köpte jag en för 4 år sedan som jag har kvar. Och det är en Cadillac 1959 års modell, en cabriolet. Som jag tycker är fin. Så den ska jag väl behålla nu då. Ja, vi åker på sådana träffar. Västerås är den största träffen då. Som är en gång på året. Det är ju 10 000 bilar. Det har varit 3 dagar då. Då går vi runt och ser på bilar hela dagarna. Sen festivitet på kvällen var ännu roligare. Ja, vi åker runt på parken och när det är nöd där, annars åker vi kanske till
en annan ställe ifall det är när det är en del sunde när jag är på Kålsnäs och grejer under sommaren. En åker väl iväg en bil eller två. Så är en del snurrig då. Sen åker jag hem på natta. Har väl oftast insjacka eller något. Skinnväst, träskor, boots. Om man är tjej så får man ha 50-talsklänning och utstående kjolar också. Sen så ska det vara offvik på jeansa. Och det finns lite olika stilar om man är raggar eller mer teddyboy 50. Då ska det ju vara våg också. Den här använder jag. Det är den bästa sprayen. Den stenhard blir det. Man kommer upp, intresse är det helt vanligt hår. Så bara sprutar du i lite så kommer du upp. Eller så är du blött i håret, det törk, det blir stenhard. Och sen när du fått upp vågen efter en halvtimme, en kvart. Det är olika. Då kör man med brylkräm. Eller Asimol, vad heter det? Asimol, heter det. Det är en plåttub, det var en sån där gammaldags. Plåttub, ja. Plåttub från 50-tal. Så man sprutar, det är vanlig hårkräm från 50-tal, så tar man det på sidan. Så det blir, nu har inte jag någon jämt klubb, annars ska man fixa till en ducktail här bak. Man kommer ihop på det, så gör man en sträng bak. Ja, jag ligger rockabilly och teddyboy musik och rock'n'roll. Rockabillyn, den kör jag ibland med. Det är den jag har skinnjacka för. Det tycker jag visar vad man tycker om för musik. Det är mest rockabillyn. Jag kör med ett par Teds, skorna. Det är för mig teddyboy musik där man kör, ska man säga, rockabilly utan ståbas. Som är ifrån England ifrån början. Och så tycker jag om rock'n'roll och det kör jag med korta er. Tycker jag visar vad rock'n'roll är i alla fall. Och jag kör med lite mer vardaglig, som raggaruniform och musikerskor och skinnjock och vita skjort och skinnväst och grejer. Så. Och boots, det är väl lite mer vårdagen. De kör allihop. Ja, det är lite svårt att få tag på kläder. Skinnjackor kan man ju beställa. Den är ju inte så svårt att få tag på. Jag beställde från Karlstad. Andersboden i Karlstad. Men den här har jag fått tag på via mammas gamla gubbe. Som... Ja, vi har aldrig sett förut i allihop. Nej, den här fick vi tag på. Den här fick jag idag. Jag spelar i en grupp som heter Top Cats. Jag spelar tvättbrä. Det är ganska fränt instrument. Det är inte så svårt. Det är inte man tar en tvättbörst på mammas disk och så kör man igång och drar på. Det är mormors gamla från 58. Då kör vi rockabilly. Jag spelar ståbas i det vanliga. Det är ju ont ibland att spela, men det är roligt som fan. Ja, när den drar så blir det lite plog in i alla. Ja, det går. Jag lyssnar även på psychobilly, en hårdare version till rockabilly om man säger, med mer distad gitarr och snabbare då, allting. Och så ja, och så rock and roll och rockabilly och bluegrass lyssnar jag så mycket på. Och så ja, lyssnar inte på något mer. Tack modern på tak. Nej. Det finns inte. Så banan har vi startat för att konkurrera ut i Annie. Vi har en del att konkurrera ut i Torsby man säger. Så och vi har gjort en skiv nu på sistone om fyra låtar på då, i tre covers och en egenskriven då. Vi knäckte på en näsolektion i skolan, men det är så när man inte har någon annan grejer så ägnar sig åt musiken. Så och det är jävla kul där. Det ser väl ut så här jämnt, konstant, ja. I och med att det är ju våran stil. Och ja. Har vi inte de här frisyrerna, då det är ju håret nere med haka och det kan man ju inte se någonting. Nej. Om jag ser det heller ut så här, den är kritvit i ansiktet och ringer full, ja. Full ansikt och fan. Pick, jag förstår inte folk kan gå. Jag byxer ner med knä och ja. Grejer. Jag flyttade hit ifrån Arvika också där, så kom hit i femman och hamnade i samma klass med Daniel. Vi började för att ta det, vi hade samma intresse, bilar och musiken, det var för lik och sen Patrik var för med det och han gick ju i fyran då och var för samma intresse där och
torsbil bland de mest, eller grupptäta för kommunerna. Men råkar bilen så stor som han är, han har nog växt nog enormt i Sverige och i världen nu. Så stor som han är nu, han aldrig gör. Det är en fest på torsdag, så det är kryllar, ja. Rocka Billis och raggare. Det har alltid varit kvar. Det har levt kvar. Det har levt kvar sedan 80-talet. Det är ju kulturminne. Ja. Och så något som inte vi andra när man gör det. Visst, vi kan väl ha lite fest och så ibland, men är man sån här, då vet man. Föräldrarna tror ju på mycket på oss, att vi är ju inte sånt som sitter på en bänk någonstans och sitter och bara råknarkar och sånt. Är man sån här, då vet föräldrarna hur man är i Torsby. Är man ute på torget, kanske tar en öl ibland. Och man sitter ofta i en bil och bara dansar till rock'n'roll. Livet, livet, helt. Ja, föräldrarna är ju ja, de vet ju vad vi gör. Ja, är man på fest är det ju för supingens skull. Nej. Det är ju för dansingar ibland, ja, det mest. På många ställen i Värmland är det väldigt med ungdomar som börjar åka bil och musiken. Och det har varit väldigt mycket med rock'n'rollen och rocka bil i musiken. Accepterar bland väldigt mycket unga, långt ner i åldrarna. Så jag verkar vara att inte det försvinner det här 50-talet musik och åka bil. Man är stolt att det lever kvar, tycker jag i alla fall. Ja, det är väl ett slags kulturinslag att bevara en livsstil som har varit länge i Sverige. Och det är väl unika på att ha raggar. Det är lite många andra länder som har den kulturen som vi åker omkring i bilarna. Så det har blivit ett fint kulturinslag. Och det har väl varit ett väldigt kultur- och semester. Och många som kommer och vallfärder till Västerås till exempel. Idag är det väl en stor kulturhändelse i Sverige. Det är väl lika med kultur och åka gammalt fordon som du ser på gamla tavlor. Sunne och Arvika har gått, det är nästan. Det är ju ingen, men nu är Jena fått hjälp på, nu är det jag som bestämmer det. Så det är kul. Jag har slit med allt. Spelar ingen roll, för att det är ganska kul ändå för FBK. Är jag ändå FBK, eller hur? Den ska väl leva i all tid, den här bilen. Säger den här bilen ska aldrig sluta gå. Det är roligt om den här går 20 år. Och det säger ägaren, men medhjälparen säger att jävlar, låt FBK leva. Det är kul. Staying on the boat, feeling mad good. Sunshine bright, blue skies and green grass. But I gotta roll, yeah, I gotta move, yeah, roll. Tjenare! Tjenare! Niklas, hur små folk är? Kommer tillbaka, går ner i generationerna. Vi börjar på nytt, men det kommer den gamla musiken, inte bara det här nya, Metallic och den här kanstiga musiken och inne i kammaren. Här har vi en nybliven. Oj, jag har sagt det. 35 år äldre än mig. Det var visst det. Men jag sänker medelåldern i bilen, men massa procent. Nej, det är bra. Man fastnar på en stil, så att säga, va? Och då, kvitt vad gammal man blir så fastnar man där, och då är det bara så gäller hela livet.
börjar väl på att acceptera hon. Mer än jag för veteranbilar. Idag det är inte bara kallas som raggarbilar utan det är ju veteranbilar idag. De gamla amerikanerna är ju liksom en kultur. Ja, nej, det finns en hel del olika typer av bilar och amerikanare då. Och i olika skick har du en som är i princip bara att vri på nyckeln och köra då. En Pontiac Grand Prix 66. Martin är han håller på, sliper helt plåtrent. För då vet han att det blir riktigt i underarbete med färgen och allt sånt. Så att det inte kommer fram en massa röst och otrevligheter sen igen och kastar på en 15-20 000 i lack på grejerna. Men det är väldigt många timmar då som han ger lack på den här bilen. Det är många timmar kvar innan det blir en riktig bil på. Längst in i hörnet här så håller de på med en Thunderbird 59. Det är lite röstlagning och ska det lack på bil och lite grejer sen. Alltså. Han har fällt upp i tidning på framruta där så han vet att det ska se ut när det blir klart. Jakob 4. Det tycker jag visar vad man tycker om för musik. Jag är mest rockabilly. Jag kör med ett par Teds, skorna. Det är för mig Teddyboy musik. Där man kör, ska man säga, rockabilly utan ståbas. Som är ifrån England ifrån början. Och så tycker jag om rock'n'roll och det kör jag med korta er. Tycker jag visar vad rock'n'roll är i alla fall. Ja, jag kör lite mer vardaglig, som liksom raggaruniform och musikerskor och skinnrock och vita kort och skinnväst och grejer. Så. Och boots, det är väl lite mer vardaglig. Så. De kör allihop. Ja, det är lite svårt att få tag på kläder. Skinnjackor kan man ju beställa, den är ju inte så svår att få tag på. Jag beställde från Karlstad, Hansboden i Karlstad. Men den här har jag fått tag på via mammas gamla gubbe. Som... Ja, men jag har aldrig sett förut i Alice. Nej, den här fick vi tag på. Den här fick jag idag. Jag spelar i en grupp som heter Top Cats, där jag spelar tvättbrä. Det är ganska fränt instrument. Det är inte så svårt. Det är inte. Man tar en tvättbörst på mammas disk och så kör man igång och drar på ett. Det är mormors gamla, från 58. Då kör vi rockabilly. Jag spelar ståbas i det här vanliga. Det är ju ont ibland att spela, men det är roligt som fan. Ja, när den drar så blir det lite plog in i mig alla. Ja, jag går. Jag lyssnar även på Psychobilly, en hårdare version till rockabilly om man säger, med mer distad gitarr och snabbare då, allting. Och så, ja, så rock'n'roll och rockabilly och bluegrass lyssnar jag rätt mycket på. Och så, ja, lyssnar inte på något mer, tog modernt och tog, det finns inte. Så banan har vi startat för att konkurrera ut i Annie. Vi har en del att konkurrera ut i Torsby, man säger. Så vi har gjort en skiv nu på sistone. Det är 4 låter på då. 3 covers och en egenskriven då. Vi är knäckt på en näsolektion i skolan. Men det är så när man inte har någon annan grejer så ägnar sig åt musiken. Så det är jävla kul där. Det ser väl ut så här jämnt, konstant i och med att det är ju våran stil. Och har vi inte de här frisyrerna, då är ju håret nere med haka och då kan man ju inte se någonting. Nej. Om jag ser heller ut så här, när jag är kritvit i ansikt och ringer full ansikt och fan, jag förstår inte folk. Papperna från fabriken, original försäljningsbroschyr, allt möjligt finns ju till den här bilen. Har vi ju treväxlade automatlådare och tryckknappssystem då. Och trycker man driven så växlar den ju ettan, tvåan och trean. Så är backen längst upp, det blir ju standardiserat till slutet på dessa bilarna. Annars var det ju olika hur den placerade här. Så har vi bromsen för parkeringslådan. Hej Per-Anders! Du är ute i fina vädret. Har vi tagit ut pärlan för säsongen? Putsad och klart. Vad fint. Ja, det måste vara klart att vi ska åka med pensionärerna, vet du. Man får vara nöjd. Fruktansvärt för er. Ja, det är en av de bättre. Det är 15 kvar bara i Sverige på den här årsmodellen. Jag är mycket stolt över att jag har det här dartmärket kvar på bilen. Höglunda, Gunnarskogsgränd, Karl Löfvenlöv, Finn Persson, Köpsäng,
är redan i väg. Nybacken, Patrik Olsson. Greven, grevinnan, Friberg, Lunken, Larsson. Där vi har lastat upp allt folk, samlas vi allihop på TV-passen. När det var väl någon stor krusning, var det 95-96? Ja, 96, då var ju biltidningen Wheels här. Ja, ja. Och då tog vi och gjorde en rövare och hade pensionärskrusning före. Ja. Det har varit mycket publicitet och bilder i tidningar och sånt före. Och jag var väldigt populär, det var över 100 stycken som åkte den gången. Ja, jo, jag minns det var mycket bilar. Jag står med i kö där uppe och nästan krånglar om vem som ska komma i den finaste. Finaste. Ja, det är flöst när det är in i bilarna. Det var ju nästan som skulle ha flyttat 17 maj från Norge och hit då. Jo, men det är nästan 17 maj. Ja. Den här champagne, den bokar vi då. Oj, har du rätt att dra nu? Jag kommer tillbaka. Går ner i generationerna. Vi börjar på nytt. Men det kommer den gamla musiken. Det är inte bara det här nya. Metallic och den här kramstiga musiken och rinner i kameran. Här har vi en nybliven. Oj, jag satt här. 35 år äldre än mig. Det var visst det. Men jag sänker medelåldern i bilen, men massa procent. Nej, det är bra. Man fastnar på en stil, så att säga, va? Och då, kvitt vad gammal man blir, så fastnar man där och då är det bara så att säga hela livet. Börjar på att acceptera om. Mer än jag för. Veteranbilar. Idag det är inte bara kallas som raggarbilar utan det är ju veteranbilar idag. De gamla amerikanerna är ju liksom en kultur. Ja, nej, det finns en hel del olika typer av bilar och amerikanare då. Och i olika skickar har du en som är i princip bara att vri på nyckeln och köra då. En Pontiac Grand Prix 66. Martin är han håller på sliper helt plåtrent. För då vet jag att det blir riktigt i underarbete med färgen och allt sånt. Så att jag inte kommer fram en massa röst och otrevligheter sen igen och kastar på en 15-20 000 i lack på grejerna. Men det är väldigt många timmar då som är nedlack på den här bilen. Det är många timmar kvar innan det blir en riktig bil på. Längst in i hörnet här så håller de på med en Thunderbird 59. Det är lite röstlagning och ska det lack på bil och lite grejer sen. Alltså. Han har fällt upp i tidning på framruta där så han vet att det ska se ut när det blir klart. Den här bilen var det, ja. Som jag åkte med på Jösefröjda och åkte runt med. Och ordföranden han sa att i den bilen åker vår äldsta medlem. Och det har ju blivit på det viset att pappa hade en massa grejer och sånt. Och då var det så att jag tyckte det var en hel del som inte jag behövde. Och då tänkte jag på ungdomar och det här. Det kanske finns några ungdomar som... Då kom det att tänka på det här på motorklubben. Ja, men det, de har ju verkstaden ner. De behöver nog ner en massa grejer. Och på det viset då kom jag, blir jag medlem då i motorklubben. Jag tycker det är roligt liksom att kombinera det här livet med ihop med min egen generation. Men samtidigt ha kontakt med den yngre generationen. Det var ju nästan ett klipp att få köpa den här i så bra ordning. Jag har namnet på alla ägare, jag har alla papper på bilen, original instruktionshandbok, original servicebok, tillverkningspapperna från fabriken, original försäljningsbroschyr. Allt möjligt finns ju till den här bilen. Jag har ju treväxlade automatlådor och tryckknappssystem då. Och trycker man driven så växlar den ju ettan, tvåan och trean. Så är backen längst upp. Ett liv. Kommer aldrig på.
Hur gammal han blir så har alltid jänkar i blodet. Ja. Så där får ni ner på grävman ner med en jänkbil. Hallå där! Grön och grön. Ja. Det är ett fantastiskt team med ungdomar och sammanträffande med nytt folk. Det andra går för aldrig ur när de säger brukar skägga. Kjell Åke, morbror min, han körde Cadillac som står här. Cadillac 60. Det liksom brukar vara med honom ute och vi har samma intresse. Det är musik och det är bilar. Så det, så, det, så det ska vara. Så kallade raggare. Har en Lincoln 65 som jag renoverat och gjort i ordning. Som vi har och åker i på sommaren. På olika träffar och bilutställningar och på när det danser med rockabilly musik runt om i stort sett Värmland och västra delt och Sverige, Dalarna. För det slog ju inte igenom det de tänkte på 60-talen och 70-talen såg vi teknikens värld. Den kommer ihåg en läst att år 2000 så skulle vi flyga omkring här. Men vi åker här på så här gamla grusvägar här uppe i Värmland än. Och fyller på bensin. Så den här science fiction, den gick inte igenom. 1970, ja, det är min första bil. Sen har jag bilen fram till 75. Sen sålde vi amerikanska bilarna. Sen har jag höllt upp på när barnen har varit små och byggt hus och grejer och sen så startade upp på nytt igen. Det blir liksom ett återfall. Nu är barnen stora så de klarar sig själva. Och Erika döttrar har fått samma intresse så det har varit ännu roligare att ha bil och vara ute och åka. Har ärvt intresset. Jag raggar och kör Chevrolet 53 med SMV husvagn bakom. Ett ekipage som jag har lackerat i samma färg, turkos och vit. Chevan fann jag först nere i Västerås på PowerMeet. Tog med mig hem. Strax efter jag hade fått körkortet. Det var en självklarhet att köpa en amerikansk bil. Det var liksom ingenting annat som gäller. Sen fann jag husvagnen lite senare på hösten. Under vintern så gjorde vi ordning och på våren så stod den nylackerat och var bara att åka hela sommaren igen. Det är det vi gör varje sommar. Åker varje helg. Eller ibland till och med på onsdagar och om det är onsdagsträffar. En grupp som heter Top Cats, det spelar tvättbrev. Det är ganska fränt instrument. Det är inte så svårt där man tar en tvättbörst på mammas disk och så kör man igång och drar på ett. Det är mormors gamla från 58. Då kör vi rockabilly. Jag spelar ståbas i det vanliga. Det är ju ont ibland att spela, men det är roligt som fan. Ja, när den drar så blir det lite plog in i mig alla. Ja, det går. Jag lyssnar även på Psychobilly, det är en hårdare version till rockabilly om man säger, med mer distad gitarr och snabbare då, allting. Så ja, så jag rock and roll och rockabilly och bluegrass lyssnar jag rätt mycket på. Och så ja, lyssnar inte på något mer. Det är modernt på tag. Det finns inte. Så banan har vi startat för att konkurrera ut i Annie. Vi har en del att konkurrera ut i Torsby, man säger. Så och vi har gjort en skiv nu på sistone. Det är fyra låter på då. Tre covers och en egenskriven då. Vi knäckte på en näsolektion i skolan, men det är så när man inte har något annat att göra, så ägnar sig åt musiken. Så det är jävla kul där. Det ser väl ut så här jämnt, konstant, ja. I och med att det är ju våran stil. Och ja. Har vi inte de här frisyrerna, då är ju håret nere med haka och det kan man ju inte se någonting. Nej.
Om jag ser det heller ut så här, han är kritvit i ansikt och ringer full. Ja. Full ansikt och fan. Pippa. Jag förstår inte folk kan gå. Jag byxer ner med knä och ja. Grejer. Jag flyttade hit ifrån Arvika också där, så kom hit i femman och hamnade i samma klass med Daniel. Vi började för att ta det, vi hade samma intresse, bilar och musiken, det var för lik och sen Patrik var för med där och han gick ju i fyran då han och det var för samma intresse där och Torsby bland de mest eller grupptäta för kommunerna. Men raka bilen så stor som han är, ja, stor. Ja, han har växt nog enormt i Sverige och i världen nu. Så stor som han är nu, han aldrig var.